Velkommen hit. Takk, takk. Det var, da vi snakket sammen på forhånd, det var viktig for deg å være selv. Hvorfor det? Ja, som jeg sa til deg, tror jeg at jeg har vel til eksempel ikke käkat en parmiddag på 25 år. Hela den her situationen med fåtöljer och samspråk så här, det är inte min värld överhuvudtaget. Jag vet inte hur man gör. Vill du helst att jag ska gå? Ja, jag skulle klara av det taget. Kan jag bara sitta lite till? Ja, är det okej? Du får ett par kvar. Jag är lite nyfiken på denna sidan din som du någon gång har kallat själv en social katastrof. Mhm. Vad ligger i det om det är ett men det beror ju på vilken utgångspunkt det har. Social fiasko eller social katastrof? Ja, men det har ju också resulterat i en massa arbete som man bara kan göra om man lever i en social katastrof. Eller jag har aldrig varit någon social människa i någon brännbollslag eller i någon större sammanhang eller grupper och sådär. Den här gången jag är i grupper, det är i sammanhang, det är när jag är ute med mitt band. Eller de band jag spelar med. Annars är jag, lever jag bara med en människa. Är du obekväm om du inte... Om du befinner dig med fler än henne? Ja, i längden så blir jag obekväm. Jag vet inte om det är social katastrof. Vissa människor lever ju så. Jag har gjort det. Men om du sätter ett perspektiv och ett sammanhang som man kanske kan tro att människor ska vara, så är jag ju inte där. Va? Men känner du, kan du ibland då också känna om du havner i sådana situationer där hvor man är lite vid parmiddag? Ja, men jag gör ju inte då. Då. Men om du kommer ihåg om vi går 20 år tillbaka eller? Ja. Nej, men att du kan, att du på något sätt blir en annan än du är. Att du måste spela någon form av roll eller att... Ja, men du vet att de där parmiddagarna att jag tror en gång då slutar jag under bordet alltså. Och annars, nej, det blir ju någon slags revolt mot hela kutymen alltså. Jag kan inte inordna mig i sådana situationer. Jag revolterar mot det på det ena eller andra sättet. Har du är inte, så vitt jag förstått, inte en man med många vänner? Ja, det beror på. Jag har inga nära vänner som jag hade när jag var ung, upp till 25-26 år sedan. Men jag har många bekanta, men inga nära vänner. Nej. Men är det något du aktivt har valt, eller är det något som du skulle kunna sakna? Inte nu. Men för kanske 10 år sedan kunde jag säga till mig själv, det kanske är så att jag såg på min far till exempel, som man kan säga kanske levde ungefär likadant. Alltså. Men när han blev uppåt till 65-70 då började han komma in i sådana här gubbgäng. Liksom, och det ungefär så någon, men du vet, män taggar ner efter en viss ålder, alltså 65-70 års åldern. Då är det inte så mycket kamp längre, för det finns ingen anledning till det. Då blir män vänner igen, men från 25 till 75 är det som det är. Begynner du att känna att du ska snart börja tagga ner? Att jag ska bli? Tagga ner? Tagga ner? Ja, det har jag nog redan börjat gjort. Fast du är ute med en skiva nå som heter Rent Forbannad. Mm-hmm. Det är inte en man som tagger ned som är... Nej, det kanske inte är, men nej. Vad är det du är så förbannad på? Ja, det är stort och smått alltså, men det är väl tillståndet i landet mycket som jag egentligen aldrig har... När jag gick igenom mina låtar nu inför, vi står ju och repeterar. Alltså låtar som jag skrev för 20 år sedan kunde jag skrivit idag, det tycks inte ha hänt så mycket, va? Låtar som Rött och andra som är väl samhällskritiska, men det var tydligen lika jävligt då. Så det verkar inte ha hänt så mycket, det har gått upp någonstans, det har varit någon slags yra med alliansen där några år, men nu är vi här igen, alltså börjar vi naket och... Ja, jag har väldigt svårt för utförsäljningen av Sverige och avregleringar och att... våra skattestålar åker in i sjukvård och skolor och kommer ut på andra sidan som vinst och skickas ut till skatteparadis. Det tycker jag alltså vi svenskar måste ju vara ett väldigt lamt, blekt, kuvat folk som inte går ut på gatorna och slår på kastruller eller någonting och demonstrerar.
Det är så det är. Är du en långsint person? Nå, det beror på. På vad då? Ja, jag håller mig med en svart bok. Ja, du gör det, ja. En Bergman-bok? Ja, nu gör jag det efter saker som hände för nu 10-15 år sedan. Alltså, om du dras genom drev, då tror jag det är lämpligt att hålla sig med bok, liksom, och notera namn. Man ska inte beblanda sig med de människorna. Är det någon jag vet som står där? Ja, det tror jag säkert, för det är rätt många. Du vet, alla hoppar ju på ett drev. Så är ju människor, får de, i alla fall tidningsmänniskor. De älskar att vara i drev och jaga folk. Anne Holt här, som vi snackat med, kallar sig politiskt korrekt. Vill du kalla dig politiskt korrekt? Nej, inte alls. Jag är inte politiskt korrekt, hoppas jag. På vilket sätt då? Ja, jag försökte till exempel skriva pjäser. Och utgångspunkten för dem var att de absolut inte skulle vara politiskt korrekta. Hela projektet gick ut på att det skulle vara politiskt inkorrekt. Och sen har de ju inte satt sig upp heller. Ingen vill ha det. Stadsteatern köpte en pjäs, men jag tror att de köpte den bara för att de ville lägga beslag på den ett tag bara. Du, har du följt med i händebatten, apropå? Ja, lite grann. Vad tänker du om? Skulle du kunna... Ja, det kanske förenklar det hela, men jag är inte så... Jag är inte så begeistrad i tanken på det könsneutrala samhället. Nej. Ser du på dig själv som en... Har du en sida som är macho? I hope so. Jag vet att det har varit, innan du ska ut på turné, har varit mycket diskussion om du ska ha skägg eller inte. Ja, den diskussionen har gått mig förbi, måste jag säga. Okay, ja, det är bara disse, jag tror, jag vet inte hur mycket du har inte fått besked om att raka dig eller inte raka dig. Nej. De stylar dig inte, alltså. Nej, för fan. Jag bor på landet numera, vet du. Det är liksom, när man kommer upp i Stockholm, det är ju, hela stan är som en catwalk. Man går bara och skrattar åt alla människor som är så rätt och så riktiga och kittade. Men bor man på landet, då växer skägget. Liksom. Du, berätta om ditt liv på landet. Ja, jag har en gård utanför Kivik. Det ligger ganska högt och det är havet rakt ut. Och jag har en del mark och jag... Går upp så fort det är ljust och går ut och går långa promenader i nationalpark som ligger i närheten. Ja, och sen jobbar jag. Dagligen. Tills det blir kväll. Det är inte så mycket annat. Jag håller koll på naturen. Jag lever i naturen. Jag tycker det är underbart. Du har snackat mycket om hyckleriet. Och att det kan göra dig arg. Vilket? Hyckleri. Hyckleri? Ja, bland annat. Har du någon gång själv i ditt liv känt att du har hycklat? Säkert, men jag kan inte, sånt glömmer man kanske. Jag minns det inte riktigt, alltså, men det är ju självklart, tror jag nog. Men inte någon större utsträckning, tror jag. Man mår inte bra av det, men somliga bekommer det ju inte. För någon år sedan, du fick en medalj av kungen. Mm. Vad kände du då? Väldigt kluvet faktiskt, men jag gick ju aldrig dit, alltså. Den kom per post. Den kom per post? Ja. Men det är, så det är lite både och, för du fick medaljen, ja, men du får slappa och tacka för den. Ja, jag hänger inte på med medaljer i onödan, alltså, utan det ligger en låda där. Men du skickade inte tillbaka den? Nej, det gjorde jag inte. Alltså, nej. Men du mötte aldrig kungen? Nej, men jag har träffat honom en gång för länge sedan. På den berömda krogen Alexander. Hur var det? Ja, det var ganska märkligt. Men det, jag tänker inte gå in i temat för kvällen här. Du ska göra en låt för oss. Mm. Som heter Är vi lyckliga nu? Mm. Vad är du det? Lycka tror jag är någonting som ja, det är någon form av nåd som man kan komma till en någon gång då och då, som man plötsligt bara befinner sig i. Men jag är tillfreds.
Jag har det bra. Det, så är det. Jag brukar, jag läser att pojkarna och flickorna i tidningen kallar mig för, inte bara för arg gubbjävel, utan de kallar mig för bitter gubbjävel också. Det blir jag förbannad på. Alltså. Ja, för det är den skillnaden. Ja, det är en väldig skillnad. Alltså. Ja, ja. Det är en skillnad på att vara förbannad och bitter. Men helt annorlunda status på bitter och arg. Ja, alltså arg och vredga, de är fortfarande vid liv. Men ja, man är bitter, då är man förlamad och... Och det är också ett sätt att förminska människor, kallar dem för bitter. Jag har aldrig haft råd med det. Det har man inte om man vill vara en fri man. Däremot finns det nog väldigt mycket människor i Sverige och annorstädes som har rätt att vara bittra för dem. De har rätt att skylla på andra. Jag har inte det. Om du tänker tillbaka, vad var din lyckligaste tid? Ja, nu skulle jag väl säga då, men jag minns min barndom är väldigt ljust. Upp till jag var 14-15 år. På vilket sätt då? Vi hade skogar, vi hade Baggensfjärden, så vi hade sjöar, vi hade berg, vi hade allting det där som jag tycker att man ska ha när man är barn. När man är barn. Det hör jag nu igen. Jag tycker det var fantastiskt att ha det här som gäst. Tack. Jag gläder mig att du hör det spela. Kom tillbaka en annan gång. All right. Tack så mycket.